Hej! Idag ska vi prata om grundämnet magnesium. Så här ser magnesium ut. Okej, grundämnet som jag ska prata om är magnesium. Magnesium tillhör grupp 2 och är de alkaliska jordartsmetallerna. Man hittar den i period 3. Den har 12 protoner och 12 elektroner och också 12 neutroner. Den kemiska beteckningen är Mg, en magnesiumatom. Skalen den har är K och LM-skalen. Den smältpunkt är 649 grader Celsius. Dess aggregationstillstånd är fast. Och den är kristallstruktur. Hexagonal. Okej, nu ska du få veta hur man framställer magnesium. Man framställer magnesium genom elektrolys. Elektrolys menas med att... Elektrolys är när man använder en strömkälla för att sammansmälta två metaller. Det är det man gör när man skapar magnesium. Okej, nu ska vi prata om magnesiums historia. Magnesium producerades först 1808 av Sir Humphry Davy. Han ville döpa magnesium till magnium, men det gjorde de inte, för nu så heter det magnesium. Under andra världskriget så använde man magnesium till firebombs för att det brann kraftigt och det gav en explosiv resultat. Och magnesium kommer från originalordet som kommer på grekiska magnesia. Var förekommer magnesium då? Magnesium förekommer oftast i jordskorpan i 60 olika mineraler. Magnesium finns också väldigt mycket i havsvatten. Så man brukar utvinna magnesium ur havsvattnet. Magnesium i naturen finns bara som olika salter. För den reagerar lätt med andra ämnen. Magnesium förekommer också i vissa bilar. För att det är en lättviktig metall. Och sen så förekommer det också i vissa elektroniksaker. Som till exempel datorer, mobiler och andra saker. För det är lätt att ha i saker som ska vara lätta att ha med sig. Vilken nytta har vi av magnesium då? Magnesium har en väldigt stor biologisk roll för alla organismer. Om man inte får i sig tillräckligt med magnesium så kan man få magnesiumbrist. Och det kan orsaka att man blir deprimerad och får ångest. Man kan också få högt blodtryck och någon annan sjukdom. Magnesiumlakat är någonting som man kan köpa receptfritt på apoteket. Och man kan också köpa... Okej, nu ska vi gå in på magnesiums egenskaper, kemiska och fysiska egenskaper. Kemiska egenskaper är att den är en mycket brandfarlig metall. Den är lätt att antända i pulverform. Men det är svårt att antända magnesium i mera massa. När magnesium förbränns så bildas det ett vitt ljus. Och den skapar vätgas i kontakt med sur vattenlösning. De fysiska egenskaperna som den har är att den reagerar med vatten i rumstemperatur. Var förekommer magnesium då? Magnesium förekommer oftast i jordskorpan i 60 olika mineraler. Magnesium finns också väldigt mycket i havsvatten. Så man brukar utvinna magnesium ur havsvattnet.
Och magnesium i naturen finns bara. Nej, du går. Och magnesium i naturen finns bara som olika salter. För den reagerar lätt med andra ämnen. Magnesium har såklart också isotoper som alla andra ämnen. Den har 3 stycken stabila isotoper. Magnesium 24, magnesium 25 och magnesium 26. Den har också en annan isotop som är magnesium 28. Men denna isotopen är en radioaktiv isotop och den har bara en levnadstid på 21 timmar. Det var allt för nu. Hoppas ni har lärt er någonting om magnesium. Yep. Bye!